Hejsan! Jag har skapat mig ett konto på webbkursservern. Jag vill ha Wordpress på den där sidan. Jag tänkte visa hur vi gör det. Första steget är att vi surfar iväg till wordpress.org och klickar på Get Wordpress. Just nu är versionen version 6.01 av Wordpress när jag är här. När du gör det här så är det med största sannolikhet en annan versionsnummer som gäller jag klickar på den download-knappen där och avvaktar lite grann och nedladdningen börjar snart bli färdig. Så där då var nedladdningen färdig. Jag tar och öppnar en utforskare och surfar till platsen där jag har min fil. Här har vi filen Wordpress 6.01 som var den aktuella versionen. Den packar jag upp med vilket program som man nu använder sig av för att packa upp filer. Jag kan ta bort den gamla ZIP-filen. Och nu har jag fått en mapp som heter Wordpress-. Och så versionsnumret. Om jag dubbelklickar på den så finns det en mapp som heter Wordpress där i. Klickar vi på den så ser vi massa filer. Ifrån de här massa filerna så går jag upp ett snäpp. Så jag kommer till mappen som innehåller filerna. Inte upp en mapp extra för då får man en konstig sökväg. Jag döper om den här till exempelvis sajten. Nu har jag laddat hem och packat upp Wordpress. Nästa steg blir att lägga det här på webbhotellet. Så jag öppnar Cyberduck som jag använder för att skicka filer till och från servern. Jag har gjort ett bokmärke till webbkursservern. Så jag dubbelklickar på mitt bokmärke. In i katalogen PublicHTML och i den här mappen vill jag nu ha min nya sajt. Så jag drar och släpper mappen och den sätter igång att ladda upp. Alldeles strax bör den vara färdig. Det tar ett litet ögonblick att ladda upp filen men nu är den i alla fall färdig. Nästa steg. På webbkurssörven surfar jag till min hemmapp. Som i mitt fall är Tilde IMCOH Jag har nu fått en mapp som heter sajten. Där ligger mina Wordpress-saker. Klickar på sajten. Första steget är att jag får välja språk som jag vill använda mig. Engelska fungerar strålande. Jag behöver i nästa steg veta namn på databas, användarnamn, lösenord och vilken host som ska vara min databashost. Jag vet alltid det. Vi börjar med username. Username är detsamma som det är för eh, resterande delen av skolan. Exempelvis så kan det vara ABCD-0123. I mitt fall är användarnamnet imcoh. Samma som mitt användarnamn är mitt databasnamn. Table prefix. Jag rekommenderar vad som helst utom VP understreck. Anledningarna till detta är säkerhetsrelaterade. Exempelvis kan vi låta tabellerna heta sajten understräck någonting Databasehost ska vara localhost, det vill säga databasen och webbservern är på samma dator. Nu kommer vi till Passwordrutan. I Passwordrutan skriver du in det lösenord som du har. Det här lösenordet syns i klartext. Så var noga med att inte skriva in det så att det syns. Nu kommer det upp en liten ruta här eftersom jag skriver in mitt lösenord och trycker på Submit-knappen. Alright Sparky, run the installation. Wordpress är färdig och jag ska nu skriva lite information om just min sida. Läraren testar, får bli en bra titel på min sida. Username nu bestämmer jag vilket användarnamn som ska användas för att logga in på just den här Wordpress-sidan. Jag brukar rekommendera att man använder samma användarnamn som man har på resterande del. Man skulle kunna använda ett annat lösenord, men i mitt fall så väljer jag att använda samma lösenord som jag har på de andra sidorna. Efter det skriver jag in min mailadress. Christian.Ohlson.hv.se och install Wordpress. Jag kan nu klicka på logga in knappen och logga in med uppgifterna som jag precis skapade. Bort med den där rutan och jag har installerat Wordpress. Hur ser då min sida ut? I dagsläget ser den ut så här. Vi skulle kunna snygga till det där lite grann genom att använda ett annat tema. Jag hoppar till tema och add new. Här finns många olika typer av teman. Vi kan väl se de populäraste temana exempelvis. Och den där Cadence, den motsvarar precis vad jag vill ha. Så jag trycker på install på det där temat och activate för att aktivera det nya temat. Jag kan nu titta på min sajt och den ser ut på ett helt annat sätt. Jag kan nu fortsätta och modifiera sajten som jag önskar men det vi har gjort nu är att vi har installerat Wordpress från start till mål på vårt webbkurskonto och det var precis det jag ville visa. Tack för mig!